Vi skulle vilja visa några enkla lösningar som är nya från Ölmstad Smide som passar till N-serien då, fjärde och femte generationen. Och här står vi framför en N155 direkt med en liten fräck färg, roséguld. Om vi tittar på framaxeln här så har vi en ny plåtdetalj som skyddar kablaget till framaxelns vinkelgivare. En ny fiffig lösning som vi har kommit fram med här, det är kombinationen av Jakes stålförstärkta batterilåda och Ölmstad Smides bukplåt. När man är ute i skogen så vill man ofta välja ett så stort däck som möjligt för att få bra markfrigång. Men det gör att utrymmet här emellan kan bli något tajt om du också vill ha kedjor. Men med kombinationen då av Jakes batterilåda och Ölmstad Smides bukplåt så får du ett gott utrymme för att även kunna lägga på kedjorna. En liten ny enkel detalj bak på traktorn är att vi har några plåtskydd runt dragets utlösningsmekanism som skyddar för lite grenar och knabbar som oftast trycker till det här som gör det svårt att koppla av och på vagnen efter att man har varit ute med en tur i skogen.